3102, förkorta 6 tolftedelar med 2, så där. Så 6 tolftedelar, så har vi A där, 6 tolftedelar, vi skulle förkorta med 2. Så får vi 3 fjärdedelar. B, 6 tolftedelar med 3. Alla. Det var fel. Nej, förlåt. 3 sjättedelar ska det vara. Och det var 2. Vad blir det? Med 3. Fjärdedelar. C med 6. Jag tror jag har ont i huvudet. En halv. Man ser att det är en halv. Ja. Okej. Okay. Hjärnan funkar inte kanske som det ska. Okej, okay, förlåt mig. 3002.